Bort våra finaste ägodelar och mest fruktbara träd. Finns det någonting mer att erbjuda? Vi kan använda mig. Du, unge bror, önskar ge ditt liv till vår älskade gudinna. Om hon vill ha det. Vad modig du är, lillebror. Modig? Vad är modigt med att resa hem? What's happening? What's happening? No, wait, wait, stop! Nej! Sluta! Låt honom vara, han har visat sitt mod! Sluta! Sluta nu!